Hallå där allesammans. Filken hatar det här tillsammans med Turbos in the Svenners. Eller hur? Vart är du? Där är du. Och idag så startar våran brand new serie här på kanalen. En serie där vi kommer att prata om Turbosvens liv och hur tufft han... Nej. Vi kommer spela Minecraft Co-op Adventure Maps. Vad var det så lätt? Jag slog kuken i bord. Nej, jag slog handen i bord. Men jag fått epilepsi. Men ja, som sagt, det är en serie. Vi har ingen aning om hur många delar den här serien kommer bli. Vi har ingen aning om varför ett hål här för. Below is a trap. Jag har aldrig sett för. Vi går inte dit. Nej. Yay. Men ja, det här är första mappen vi kommer börja med. Vi har ingen aning om hur lång den är, men många säger att den är för kort. Så vi tänkte att det är lite bra att börja med en kort. Som vi aldrig har gjort det här förut. I alla fall, ska vi ta och suga av kukarna? Eller spakarna? Ja. Eller dra i spakarna? Men vad fan. Alltså, vi, egentligen får vi inte förstöra, men vi förstör det här, för man såg hur lätt som helst det där lagga. Jaha, det var två olika rum. Ah, här kan vi växla pengar. Jävla tjuta. Aj! Det här är typ ett glory hole, men det är lite för litet för mig. Litet för mig, ja, vi behöver ta bort den här glasväggen för att jag ska få plats. Hörru, det är redstone, nej, inte redstone kistan. Ja. Hallå, har du sett skylten här borta eller? Redstone on the floor. Jaha! Ge hit då. Men får inte jag prova? Ja, men jag tänkte eftersom skylten här så kanske man ska lägga under skylten här då. Jag provar då, Mr. Smarty Pants. Ja, men förlåt då, Mr. Sai. Mr. Sai. Ja, just det, jag tänkte va. Nej. Uh-huh. Här då. Hej. Uh-huh. Prova lite längre bort. Du behöver... Här då. Ah, jag tänkte säga prova vid grus, men ja. Ja, går det då? Hör du öppnas här nu? Vart då? Här på min sida. Hur du? Jag hittar en kista här. En pinne och cobblestone och ett crafting table. Och kan vi göra en spak? Jaha, jag tänkte, ja, vad fan ska vi med det till? Men då kan vi öppna de här dörrarna. Börjar du? Varför bör inte du? Det var ju du som inte, men ja. Vad vet du, du har en dörr där och jag har en här nere. Det är typ lava. Så är det nog grejs på andra sidan. Det är en spak här. Det händer nog på andra sidan. Vadå? Typ... Han är cobblestone för vatten och grejer. Aha. Gå ut och så ger du mig spaken. Ja, så jag tänkte, ska du kolla vad det finns där nu? Ja. Var tog du vägen? Där. Där. Då kan du kolla vad som är där nere också, nu när inte du har någon spak. Apart Fido! Jag heter Petson faktiskt. Ja, jag gör det. Åh, här var en knapp. Aha! För när jag trycker på knappen här. Ja! Så ramlar ner, vad heter gravel i lavan. Och jag tror det är gravel som du sköt dit med den där knappen där uppe. Jag vet fan, jag lär dö, men jag ska kolla det. Jalla, jo! Det är inte bra att simma i lava, vet du. Kom! Bitch, please, hurry up. Bitch, please, hurry up. Jag är inne nu. Ja, ah, där låg spaken. Jaha, du är redan inne? Ah, titta. Ska du ha spaken? Jag vet inte, ska jag in dit också kanske? Jag tycker det finns ju... Det är en Nej, knapp... jag behöver spaken, ja. Men ta den då.
Jag tog fel. Jag såg när jag kollade att rummet jag var i, det var en typ vägg som var bara ett block så smalt, sen var det ett annat rum på andra sidan, så antagligen är det någon hemlig dörr däremellan. Ja, om de är, om det ska vara, ja. Ja just det. Där, nu öppnas det. Var det? Ja, tryck igen. Ja. Yeah, I'm through. Här rinner det lava och vatten. Kul, kul. Tja, jag har kommit till dead end i alla fall. Har du? Ja. Vad fan är du då? Jag är vid en avlångt rum med några pinnar i golvet. Ja, jag ser en glasvägg, alltså. Så känns som du ska vara på den sidan. You don't say. Jag är ju här. Va? Jag ser inte dig. Jag är så rädd att pissa på mig. Stå här. Är jag här? Ja. Ja, vad bra. Då fortsätter vi. Är det bak? Vad är den då? Det är en spak och en knapp. Ja, men klättra upp där då. Men det går ju inte. Men tryck på knappen så kommer det igen. Aha! Vafan? Du gjorde så nyss. Ja, jag såg inte den, jag trodde det skulle ändå på din sida. Fan ska jag göra det hoppet? När det är så här pass lågt i tak. Jag kan inte hoppa. Jag ser en knapp där borta på väggen, ja. Långt där borta. Det kanske finns någon mer knapp, du kanske ska titta igenom. Åh! Oh, secret entrance! Nej, öppna igen! Åh, fy fan vad äckligt! Klaustrofobi! Ugh! Du, det är typ någon jävla rum som är 3 blocks långt och 2 blocks brett. Och så är typ i taket så är det typ någon svart jävla hål. Vad ska jag... Åh! Gör det igen! Yes! Det var en trappa som typ saknar ett trappsteg. Det som inte jag hopp till. Så då hade du ute så fattade så ni hoppade ner alla pinnar. Nej men nej. Okej, kom igen nu då. Fuck. Ska vi avslöja för våra tittare att vi har en till serie på gång? Ja, nu gjorde jag det. Men jag tänkte berätta någonting om den serien. Du, eller? Vi. Ja, vi. Tryck igen. Fuck. Se ditt namn flyga upp och ner. Yes, nu då. Hallå, når du någon... finns det någon knapp eller något? Jag lär komma upp. Jag kanske ska trycka på den här... Samma... Åh, tack! Tack så mycket. För jag var precis bredvid den. Jag klarar mig. Bra. Det här var en ny knapp. Tryck på den. Ja! Jag är uppe. Vart är du? Jag ser ditt namn där. Jag är inne i ett rum. Åh, du är ovanför mig. Kan du öppna något i golv eller... Nej, nej. För det verkar som det ska vara eftersom typ... Bara vägar möts här. Ja. Där var du. Rinnin. Jag tänkte... Men den här glasväggen slutar här, så jag tänkte det kändes som att vi skulle typ mötas, typ förenas igen, bara yeah, give me a kiss bra. Ja, här. Tack. Find me. Ja. Ja, men jag står ju här. Nej, vänta. Där borta är det någonting som ser väldigt suspicious ut. Jag simmar i 100. Nu. Vad är det här bra för? Vänta, det är... Ah! Vad gjorde den för något? Jag vet inte, men det måste ju vara den. Tryck på den igen. Men tryck på den själv. Jag klättrar upp i träd, ja. Men jag sitter fast i spindelnät, ja. Jag är upp i träd, ja nu. Tryck igen så jag ser något. Men nu är fast spinnet igen.
Jag ser fan ingenting. Kanske inte är den då. Decoy. Men svamparna är suspicious om du frågar mig. Det hål i svamparna, det är säkert nog här. Ja, jag kollar in här då, det var inga här heller. Oh! Här är en tyckna! Ah. Här var det en tyckna. Vänta, stanna här så går jag och trycker på andra. Ja, du är så jävla smart, Jimmy! Jag vet. Fuck. Jag trodde jag skulle klara mig över vatten, men nej. Vilket. Men så fast, nej, nätspindel. Nätspindel låter som typ någon som du får pengar på nät. Jag spammar jag nu. Händer det då? Nej. Hey. Kanske en annat ändå. Länge. Jimmy? Ja? Har det här hålet varit här hela tiden? Vilket hål? Det är här borta med mig, vart är du? Mitt Jimmy. Rövhål? Här, här, ja precis, det bruna ögat. Oh! Vad finns det här nere? Vi kollar. Hur länge har vi spelat in nu? Jag vet, ja just det, vi skulle ner. Vad dum jag är, jag försökte simma upp igen. You are now entering the versus part. Versus? Jag är diamant, jag är diamant. Jag är guld, jag är så gyllene go. Vad fan är det här då? Boat race. Win har something. Hörru, om det är säkert mat eller något, jag lovar att det är mat. Eller vad tror du om det? Det skulle nästan vara bra, min gubbe börjar bli jävligt hungrig. Eller nej, egentligen inte, jag bara förlorat typ en sjättedel av hungern. Kör vi då! Oh yeah bitch, jag åker fort, jag kommer krascha, Ja, du vann. Det är inte klart än. Vad stod det på skylten? Boat race, finish first, win. Ah, jävla nät. Fuck you, han som gjort banan. Men, seriöst, det är skitlångt. Vad är det här för labyrint? Testa att gå här istället. Oh, nej! Den där var inte direkt. Jag trodde du fick typ hiv eller något. Du kladde med min penis. Vad? Jag blev skiträdd jag faktiskt. Vad var första priset då? Ett äpple och en tårta. Försvann det. Vad fan? Jag fick ingen mat. The number 45. Men alltså när du skrek, fy fan vad rädd jag blev. Jag gick jag bara, ja den här labyrinten var inte direkt svag, kommer du bara skrika, jag bara jävlar vad det är jävla jättig. Är det fortfarande versus förresten? Aj, aj, aha, jag ställer mig här uppe ja. Ja gör det. Så kan du åka upp med den här. Jag tänkte först på det är en person, nästan står kvar här, fast det är väl kanske några grejer som man behöver bara stå där en gång. Men det var det inte. Nu tror jag inte du behöver stå där längre. För nu spelar det ingen roll om du står där eller inte, jag kommer ändå vara i vattnet. Men hur fan ska du ta det upp så? Ah, här var en till pressure plate. Ja. Ah. Nu kan du stiga. Sing na na na. Se till när du har gått igenom det där gyllene glory holet. Glory hole. Det var länge sedan. Säg något då. Ja men du sa det efter jag hade åkt igenom. Här har du tårta om du vill ha första priset. Oh, jag trodde du skulle ramla ner. Hur äter man? Högerklicka bara. Men jag behöver inte äta.
Kan jag slå sönder när han blir... Ja. Nej. Nu försvann han för alltid. Jag trodde... Jag visste inte om man kunde plocka upp mig. Ja, skitsamma. Jag är... det är samma sak igen. Hoppa upp du då. Jaha, men hur kommer jag härifrån nu då? Vänta, vad händer om du kliver av den här nu? Ah! Ja, nu aktiverar den där också. Jag går. Jag gör det. Eller vi kör så här, den som har farten uppe fortsätter. Så nu när du kommer ut dit och börjar jag så kör jag den. Ja. Så kör jag bara. Så. Nu är vi typ uppe. Whoop. Kom upp du då. Är det en plate där eller? Ja, jag står på en. Ramlar inte ni. Ja, det här flyter ju på det. Vad fan är vi nu? Bibliotek. En plate. Va? Öppna en dörr där uppe. Där uppe? Jaha. Men hur tar vi oss dit? En steg henne. Ja. Ja, jag ställer mig här då, ja. Lite förut, jag gick där, sen helt plötsligt började jag åka uppåt. Jag bara, what the fuck? Det är massa spakar här nu. Dra ju lite hur som helst. Händer det nå? Ja. Oh, det var någon som öppnas här. Kom ner. Är det öppet? Ja, kom ner. Det var typ en bokhylla som öppnades. Fan, var det Batman? To the Batcave, Alfred. Yes, sir. Du. Parkour. Fy fan vad du är sämst, parkour. Den här rampen, den ser fan ut som en magnet. Fuck. Jag failade på första hoppet, det var ju bra. Ring in. Alltså... Jimmy. Ja. Lite fult den lät bara pöh. Alltså om det är någonting jag hatar när kommer till parkour i Minecraft, så är det såna här jävla steghopp. Stegparkour. Jag hatar det, ja. För när man står på, man har typ ingen sats att sprinta. Nej men vad fan. Nu då, man! Parkour! SM-guld ändå. Vann du SM-guld ändå? Jag låter dig hoppa först så det inte blir att vi står typ i varandra. Nej! Oh, det kanske går. Hoppa direkt från första stegen till typ den där vita. Ja, nu har jag redan hoppat den här ändå så. Det var skit när jag failade. Penis. Jävla penis. Jag kommer aldrig. Nu har sista hoppet här då. Ja! Oh! Jag kommer aldrig klara det här, fan. Yes. Vad väntar på mig då? Ja, jag väntar på dig. Du number 45. One with cheese. Nej! Hallå, från andra stegen, ska man hoppa? Bara hoppa eller ska man sprinthoppa? Sprinthoppa. Det går ju typ inte. Nej, jag vet, det är därför jag hatar det. Man har ju ingen plats alls att springa. Men nu Fylke, visa att du är en hobbit. Nej! Jag kommer aldrig klara det här. Det här kommer gå till typ 8:e episoden när jag klarar det här. Nej. Ska du ta creative och flyga över eller? Gick det? Ja, det är det. Vart ska jag då? Börja sprinthoppa här eller? Det är här. Är den alldeles i hörnet? Nej. Surt, Fylke. Alltså, surt. Surt. Nej, bara för det tänker jag ställa mig här i hörn och gråta. Nej men vad fan!
Går det bra? Pungkula. Alltså ska jag inte bara ta creative och flyga över då? Nej. Nej. Envisa jävel. Jag är ingen fuskare som du. Men jag tänkte, det drar ut lite på tiden det här. Vi vet ju att jag hade klarat det förr eller senare, men för tittarnas skull så kan jag... Ja. Jag kan prova en gång till. Jävlar. Ta kreativ och flyga över hit till mig, till min enkla boning. Ja! Jävlar, det var nästan så du flög. Det var så elegant. Va? Control panel. Vänta, ställ dig igen. Gör, nej, kan inte du ställa dig där? Aha. Går då? Det är träd här. Det är träd här ute också. Ja, men det är tre träd här som inte gör någonting. Det... Jag ser ett genom fönstret. De här gör ingen nytta alls. Alltså, det måste ju vara någonting med färger, eftersom det är typ fyra färger och så är det knappar och så bara control panel. Tryck på en av dem då. Ser du någon färger? Åh, oh, vänta, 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 vänta. Det är, jag hittade rum här nu. Jaha, här var det, gick det inte att gå. Tryck på en av knapparna och se om det händer. Händer inget. Tryck på allihopa. Få ut mig! Är det in eller fan det blir? Ställ det här så får jag gå in och kolla då. Wow! Fan hittar du nu då? Nej, men vad, det var massa pistons, var du som klev på pressure play? Åh, bla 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 bla. Va? Gör det där igen. Händer det nå? Ja, gör någonting. Det var skitmycket som höll på att flytta sig. Åh, den här! Du måste trycka på någonting mer. Någonting mer. För det är ett hinder till. Yes, yes, yes. Hur fan ska du ta dig hit då? Tell your partner to keep pressing button or die. But press the button. Det står här på skylt. Tell your partner to keep pressing the button or die. Ah, bra. Nu kom det vatten här. Bra. Var det bra eller var det dåligt? Det var bra för det var lava i vägen. Undrar om den här öppnar dörren till så du kan komma hit. Ja! Yeah! Kommer det lava? Nej men gå in genom dörren. För det var lava där och så var det för lågt i tak att hoppa över. Sen hävde du ner vatten på den, så det var bra. Aha, nu då? Alltså jag fattar inte någonting där med färgen och skit. Exit. Mojang. Du höll på att skjuta mig tror jag. Vad gör den här? Ja, minecarts! Vad fan? Börna! Vad fan? Okej. Nu kryper man ur! Är vi klar nu då? Ja, verkar som det. Nu kommer min mamma in i rummet. Godnatt, mamma. Ja, shush, tyst. Antar att det är slut.
Ja, så skulle det bli flera delar. Ja, ja. Det var första Adventure Map på serien. Jag blev lite papp där på slutet, jag bara, jag trodde det skulle vara något pussel. Jag kom på knapp och åkte minecart, sen sprängdes lite, sen bara. Och sån här låt bara, dun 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 dun. Man bara, vad det? Jaha, är det slut? Hopp, ja. Ja, det var verkligen too short. Ja. Jag tänkte säga i alla fall 2 eller 3 episoder. Ja, jag går. Ja, det var väl det då. Det finns bara en sak kvar att göra. Ta ett varmt bad i lavan. Nu dog jag. Vad är det för melodi som spelas? Jag vet inte. Nej, ja. Musiken. Men det var det. Vi ses i nästa avsnitt av Fylke och Turbosven på äventyr. Turbosven och Fylke på äventyr heter den. Ha det så bra till dess. Då ses vi på en annan adventure map. Ja, förhoppningsvis en som är lite längre. Jag hade ju tänkt att det här skulle bli, som sagt, vi hade ju tänkt att det skulle bli 2 delar, men det blev det ju fan inte. Vi får se vad det heter. Ja, vi hörs i alla fall. Hej då. Hej då.